Hej hej, i dagens video så ska vi göra Melodifestivalen. Roliga. Nej, parodier. Ja, jag måste med. Okej. Melodi nummer ett. Teos. Strömavbrott. Man fattar ingenting. Det är strömavbrott i hela huset. Jag kan inte förstå. Strömavbrott. Jag fattar ingenting. Det är strömavbrott i hela huset. Jag fattar ingenting. Strömavbrott. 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 Jag hatar strömavbrott. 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 Jag hatar strömavbrott. Det var Tess med som du vill. Nej, strömavbrott. Jag vill också sitta här. Okej, okay, det här var Moving Like That med... Mm. Nej, lampan går inte att tända här. Lampan går inte att tända. No, I can't open. Lampan går inte att tända för. Lampan går inte att tända. Lampan går inte att tända för fan. Na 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 na.